Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om dina fastigheter. Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. LG Trim, motorrenoveringar. Och Viking Bärgningstjänst, vi hjälper dig vidare. Det är Racehistoriska klubben som arrangerar eventet och jag är en av dem som arbetar med att få till just detta då. Hur länge har du hållit på med det här? Minst 17 år har vi kört velodromloppet i denna regin här på Karlskoga Motorstadion. Det är en trevlig bana, det har en väldigt fin historik här. Det är mycket intressant att vara här och uppskattas av många tävlande. Själva organisationskommittén är vi väl 10 stycken, men sen har vi väldigt mycket funktionärer från lokalt runt omkring här som hjälper till under helgen. Och vi gör ju detta då, Racehistoriska klubben, tillsammans med Karlskoga Motorstadion, Karlskoga Motorförening och vi är cirka 250 deltagare som kör i 11 olika klasser, eller 11 olika heat. Vi kör träning på fredagen, det är kval och race på lördagen och på söndagen är det race. Nytt för i år är att vi kör ett långlopp, 40 minuters race med förarbyte, som kommer bli mycket roligt att se. Det är väldigt många olika klasser här, vad är det handlar om? Ja, det stämmer, det är väldigt många olika klasser och vi kan ta 1000-kuppen som är Saab Sport bland annat och Fiat Abbat. Det är bilar under 1000 kubik. Tvåtaktare är mycket. 33 bilar i startfältet. Det är fullt startfält. Sen kan det vara formelbilar. Allt från Formel 2 till Formel 3, Formel V, Formel Ford. Vi har Formel Juniors. Det är historiska förkrigsbilar. Såsom Bugatti och... Ja, det är en väldigt stor blandning. I år så har vi också ett speciellt race, eller ett speciellt heat där vi har bara V8-er i ett heat, och det är inte så ofta. Och alla är Ford. Allt från Ford Galaxy till Ford Falcon Sprint, Ford Mustang. Ja, jätteroligt. Motorcyklar tävlar vi inte med, men vi har uppvisning med dem. Så i år har vi haft uppvisning med historiska motorcyklar, tävlingsmotorcyklar. Vi hade också uppvisning med en mycket speciell Chevrolet Corvette. En Greenwood kallas den. En mycket speciell sak som lät ordentligt. Men vi hade också en Formel 1 med raka rör som körde omkring här på banan. Och jag tror att den satte faktiskt det snabbaste varvet någonsin här. Sport 2000, eller Supersport 2000, vi kallar den för Sport 2000 i Sverige. Det är, skulle jag vilja påstå, i särklass den klass som ger mest race för pengarna som deltagare. Det finns i England, så var det, om jag inte missminner mig, en Sport 2000-åkare som alltid hävdar liksom att aldrig, lite Churchill då, att aldrig har så många åkt så fort för så lite pengar. Och det tycker jag han liksom, då har vi haft med oss lite grann. Och så är det att våra säsonger här, förutsatt att ingenting går sönder, det kan du göra med alla bilar, är extremt låg budget. För min egen del så hade jag en säsong för 2 år sedan. Då kostade den mig, förutom anmälningsavgiften och sånt här, äta bensin och sånt, kostade mig 300 kronor i delar. Och det var olja till växellådan.
Och det vill jag påstå, det finns ingen klass som matchar det vi håller på med här. Det är bilar som är byggda för ständamål, de är snygga att titta på. De tillhör bland det snabbaste i det historiska fältet för högst rimliga pengar. Och där tycker jag det är vi absolut ensamma på. Sen är det säkert många som tycker att det är en tjusning att köra formelbil. Vi väljer den här varianten för i praktiken är det en formelbil med kaross. Det ser lite roligare ut kan vi tycka. Lite subjektivt kanske. Den här klassen har... Som mest så var vi 17 eller 18 bilar. Nu är vi runt 10. Men det här går ju alltid fram och tillbaka. Det är några som tycker att de har andra prioriteringar här i livet. Några bilar säljs, några kommer till. Så att vi har ju en plan att vi inom 2 år så ska vi vara uppe 15-16 bilar igen. Det är en uttalad strategi vi har i vår förarförening. Och det hävdar jag, det kommer vi att vara. Men just nu så är vi liksom i en sån återuppbyggnadsfas. Eller låt oss kalla det ett generationsskifte helt enkelt i den här klassen. Men vi kommer att vara tillbaka. Och det är många som kontaktar oss och frågar hur kan man hitta en bil och hur joinar man den här gemenskapen. För att en sak som är extremt viktig också här är att vi har ju en social grym sammankoppling. Många andra pratar ju inte med varandra och sitter i sina tält. Bakom ryggen på oss ser du vår eftermiddagsfika. Igår kväll så hjälpte en av kollegorna som inte fick ihop som bil att få till den så han kunde åka idag. Så att det är verkligen en för alla för den här klassen. Jag vet inte om det är unikt för oss, men det är en av styrkorna i vår klass tycker jag. Säsongen i Sverige, den börjar på Kinnekulle-Ring. Det är 5 tävlingar. Tävling nummer 2 här, velodromloppet. 3 så åker vi ner till Knutstorp i Skåne. Tillbaka i augusti sen på Mantorp och sen avslutar vi i september på Falkenberg. Så att tävlingarna det är 5 stycken till antal i Sverige. Några vännerna väljer att åka de internationella tävlingarna i England. Så att vill du så kan du ta färjan över till England och åka där också. Fortfarande för rimliga pengar. Så att du kan antingen så kan du bara köra en mikrosäsong här i Sverige eller liksom åka internationellt, åka på Spa eller Le Mans eller vad det månde vara. Vilken klass reder ut det? Jag vet inte. Nej, det här är historiska resebilar. England är ju racingens vagga. Så där är ju startfälten större än vad de är i Sverige. Historisk racing växer ju successivt här i Sverige. Men England är ju mycket, mycket större. Racing generellt sett är mycket större i England. Jag har kört nu i 42 säsonger. Jag vet inte om det... Man kanske borde ägna energin till något annat, men det blev inte så. Eller det har inte blivit det. Vinnaren i loppet, hur känns det? Det känns jättebra, fantastiskt roligt. Vi har satsat jättehårt och kämpat hela vintern för att få ihop det här. Så att, det är jätteroligt. Vi är otroligt nöjda. Förhoppningen är väl att vi ska vara med och fighta som seger. Absolut, i vår klass. Att säga. Totalt har vi inte så mycket att göra eftersom vi åker ihop med Formel 2 och så vidare. Som är snabbare bilar så att säga. Men förhoppningen är att ta hem klassseger, absolut. Hur är konkurrensen? Den är god, får man säga. Det är ju en mix, vi är lite yngre och lite äldre och så vidare, så att många har rutin och så vidare. Så att, jo, men den är bra tycker jag. Vi hoppas ju på att det ska komma fler att åka så att säga, med oss. Det här är ju ett ypperligt alternativ för de som vill testa på amatörracing då, och åka så att säga. Så, att, ja, så det hade varit roligt. Vi försöker bli fler helt enkelt. Internationella planer? Vi har lite planer på, det beror ju på ekonomi och så vidare, men det har varit jätteroligt att ta sig ut. För den här bilen har ju möjlighet så att säga, klassa in i serier i England och så vidare, så att, det har varit jättekul att få åka det här. Finns det intresse i Sverige kring de här klasserna? Det finns det säkert, så att säga. Det är ju vi som har varit lite dåliga på att nå ut och så vidare, det är inte många som vet om. Oftast när man kommer till barnen och visar upp bilen så blir de ju väldigt nyfikna och frågar vad det är för någonting så att säga. Så att, vi ska jobba på det så ska vi se om inte vi kan nå ut lite mer. Vad är det för bilar ni kör egentligen? Det kallas för Sports 2000, så att det är en sista generations racesportvagn som gick så att säga. Så att vi åker med en 2 liters Ford-motor på 130 hästar ungefär. Så att det är en riktigt proffsbyggd racebil, och det är det som är så roligt med dem, att det är ingen kompromiss, det är inte en standardbil från början, utan det är en riktig racebil från början. Det började med, jag får gå tillbaka till min far, jag höll på och åkte mycket racesportvagn på 60-70-talet. Och sen när jag kom till så att säga, så var det ju prat och jag körde ganska mycket go-kart, även på elitnivå. Sen hade vi ett uppehåll, höll på lite med båtar och segling och så vidare, och sen fick jag lite blodad hand och kände att det vore jäkligt kul att testa det här igen. Så hamnade jag tillbaka här, och det här var ett självklart val för mig. Jag vill inte åka någon standardbil, utan det skulle vara en riktig racebil. Så hittade vi det här gänget.
Hur enkelt är det att hålla igång bilar, reservdelar och sådana saker? Är det problem eller finns det ju tillräckligt? Det är relativt enkelt för att säga. Det är ju så, min bil är ju en Tiga och Tiga Cars finns idag igen, återuppstått i England. Så att det är absolut inget större problem. Och även när det gäller maskin så att säga, så det är ju en Ford-motor. Så det kan man ju i princip åka till Volvo och köpa reservdelar. Så det är ju det mest positiva med det. Det finns grejer att få tag i. Att vara teamchef, det är att ha koll på saker och ting. Se till att man befinner sig på rätt ställe i rätt tidpunkt oftast. Se till att att grejerna funkar, att man har med rätt saker. Det är mycket detaljer det handlar om. Se till att däckstrycken är... Vi har ju en dialog hela tiden. I vårt lilla team, vi är ju egentligen bara två personer, men så är det ju Johan som är förare och han säger ju mycket hur han vill ha det. Alltså, tycker han att däckstrycket känns bra? Ja, okej, då kör vi på det befintliga vi har. Annars så har vi en liten diskussion om hur man kan justera det. Vi tittar på om man ska göra andra justeringar på bilen, dämpare, kränghämmare och sådana där grejer. Och pilla lite med sånt. Vi hjälps åt att ha koll på allt är draget, alltså hjulbultar, hjulmotrar och sådana saker, så att det inte blir någonting som är tokigt. Det är lite lyx på den här nivån att ha ett teamchef egentligen. Ja, teamchef är att ta i. Men det är en fin titel. Nej, men så är det ju. Vi hjälps åt. Vi är ett team. Snarare än att någon har en mer eller mindre roll. Johan är föraren. Så är det. Framförallt. Hur kom du in i bilden egentligen? Ja, det var väl kanske... Det blev så bara. Alltså, jag har alltid gillat bilar. Jag har alltid gillat racing. Även om det är väl kanske de sista åren av livet som det har varit riktigt roligt. Jag har aldrig kört racing och sådär förut. Och den bilen vi har nu, den har vi ju ägt i några år. Och byggt ihop tillsammans. Och det är den enda bil jag har kört på bana. Och sådär, så att det är klart att det finns väl en tanke att någon gång kunna få köra den även jag då i ett race, men jag måste öva en hel del innan dess. Det kan jag konstatera. Jag har ju hand om dels pressen som kommer hit och ser till så att de får information och västar och så, och sen är jag ju själv ute och jobbar på fältet och tar bilder av alla som kör. Och servar då team och tidningar och så med pressinformation och bilder. Du har varit med här ganska länge. Ja, ungefär 20 år. Jag kan inte säga exakt vilket år som var första gången, men slut på 90-talet. Så jag har varit med länge. Du har lite erfarenhet av att köra lite av de här bilarna, va? Jag började som förare en gång i tiden. Så jag tog min licens här för 26 år sedan och körde långlopp. På den tiden hette det Dressman Cup. Idag heter det NSHC. Klubbens egen racingserie. Men ja, jag slutade efter 5 år och gick över på att bli frilansande journalist och fotograf istället. Och det har jag hållit på med sedan dess. Jag har varit bevakat många race här genom åren och sett många fighter. Och historisk racing ligger mig ju varmt om hjärtat. Det är många bilar och en stor mångfald. Och man får ofta se mycket häftiga fighter. Och att det är så många olika bilar gör att en del bilar är snabbare i vissa partier och långsammare i andra, och då blir det bra racing. Det här är den största racingserien i Sverige. Flest antal deltagare, och den bara växer för varje år. Så här hade vi nu då nästan 280 startande den här helgen. Så det är den största racingtävlingen i Norden, man ser det. I alla fall historisk racing, men även rent deltagarmässigt så är det bland de största totalt sett också. Hur stort är intresse från publiken i Sverige för sådana event? Det växer och växer det också. Vi ser ju en tydlig trend, och även som vi ser runt omkring oss här med massa kringarrangemang då, som har med vintage att göra, med gamla kläder och gamla möbler och nostalgi. Och folk vill minnas gamla goda tider och ljuva 50-talet, ljuva 60-talet. Så det går igen överallt, och vi uppmanar ju publiken att komma klädda i gamla kläder, och det finns även en speciell jury som kommer att rösta fram den finast klädda personerna här i helgen. Ja, det absolut största och det som är lite ledstjärna för oss, det är ju Goodwood Revival. Det är ju den största historiska racingtävlingen i Europa, och de lockar ju kanske 150 000 åskådare en sån helg där. Och där är även stränga regler, du kommer inte in i depån om du inte har slips till exempel, och där tar de det verkligen på allvar. Det är bara gamla kläder och
du måste bli speciellt inbjuden för att kunna få köra där också. Men det är ett gäng svenskar som åker där varje år som har riktigt gamla bilar som klassar in där. Brukar du vara med på sådana event i utlandet också eller? Tyvärr hinner jag inte. Jag är väldigt engagerad i svensk, norsk och dansk racing. Och åker på racingtävlingar i Norden varje helg hela sommaren. Så det finns inga helger över att åka ut i Europa, tyvärr. Jag har besökt ett par större banor, men jag skulle gärna åka ut och sett mer i Europa. Men det är svårt att kombinera. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om dina fastigheter. Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. LG Trim, motorrenoveringar. Och Viking Bärningstjänst, vi hjälper dig vidare.